Juliet hette hon. Juliet. Men Kim och Sandra kallade den alltid för Fule. Vi andra kallade henne ingenting. Eftersom vi aldrig pratade med henne. Ja, hej. Det är så att min dotter, Juliette, hon kom inte hem än till skolan idag. Och hon svarar inte på mobilen, så... Ett plåtskåp av modellen vi hade var cirka 30 cm brett, 50 cm djupt och 150 cm högt. Det innebär 225 liter luft att andas.